Det får Robinson-deltagarna inte prata med Petra Malm om, strikta förbudet. Deltagarna i Robinson 2023 har strikta förbud när det gäller vad de får prata med programledare Petra Malm om. Nu avslöjar Ylva Lidén kravet från produktionen. Det får man aldrig, säger hon till Hänt. Petra Pam Malm, 46, är aktuell med ytterligare en säsong av Robinson. I den pågående säsongen som nu visas för tittarna befinner sig Petra och deltagarna i Filippinerna. Trots att bara några veckor har hunnit gå har deltagarna hunnit känna många olika känslor. För många har hungern blivit rejäl och kanske är det inte så lätt att komma överens med alla andra i laget. Ylva Lidén om relationen till Petra Malm i Robinson 2023. Någon som deltagaren Ylva Lidén, 67, i alla fall kom väl överens med programledaren Petra, det berättar hon nu för Hänt. Innan tänkte jag att hon är stenhård, man har ju sett henne i Elitstyrkans hemligheter och tänkt att hon verkligen är stenhård. Jag hade en rädd känsla men hon var så himla bra. Jag kände en otrolig gemenskap med henne för att hon är från Umeå. Vi är från samma län, från Norrland båda två, säger Ylva till Hänt och fortsätter. Hon var så omhändertagande och hur bra som helst. Verkligen jättebra. Strikta kravet mellan deltagarna och Petra Malm, det får de inte prata om. Det visar sig även att deltagarna hade mer tid med Petra än vad tittarna får se, däremot finns tydliga direktiv gällande vad de inte får prata med programledaren om. Hon kom fram och peppade och tyckte att vi gjorde saker bra. Hon frågade hur vi mår och hur vi har det i lägret. Så vi pratade allmänt, men man får ju inte svar på frågor om man skulle fråga något om Sverige utan det är ju bara där och då. Det får man aldrig. Så ni får inte fråga om typ vädret eller sånt i Sverige? Nej, nej, eller vi får fråga men inget svar. Vi skulle aldrig få reda på vad klockan är, de har till och med tejpat över sina armbandsur.